Ja, vi ska tala om vikten av beröring i våra liv, ren fysisk sådan alltså. För idag så samlas en hel del hjärnforskare i Stockholm för att uppmärksamma hjärnans funktioner. En av dem är Helena Backlund Wasling som just forskar kring det här området. Välkommen! Tack så mycket! Vi nämnde någon förskräcklig fakta här att om man lever ett liv helt i avsaknad av sån här kravlös beröring så är det likställigt med att röka ungefär 40 cigaretter om dagen i fara för hälsan. Kan det verkligen stämma? Ja, det stämmer. Men det gäller nog inte bara beröring utan att överhuvudtaget leva utan sociala nätverk omkring sig. Men där har ju närhet till andra människor. Alltså det kommer ju väldigt nära beröringsaspekten där. Vad är det som händer i hjärnan då när vi blir berörda? Rent fysiskt kan vi börja med. Ja, man kan säga så här, vi studerar ju en speciell typ av nervtråd som finns i kroppen. Man kan tänka sig att huden är täckt med små punkter som är förbundna med en tråd som går upp till hjärnan, olika känselceller. Och när vi pratar om vanlig beröring, man kan kalla det för beskrivande beröring. Om jag håller i den här hjärnan till exempel så kan jag säga att den är lite plastig och hal och när jag vet när beröringen börjar och slutar. Och då registreras det i somatosensoriska hjärnbarken som ligger här ute. Men varje gång som någon annan människa tar i mig eller jag tar i en annan människa så ger det ju också upphov till en emotion. Någon sorts känslofärg som läggs på beröringen. Jag kommer värdera den som någonting som jag tycker är behagligt eller obehagligt eller att jag känner mig sedd eller vinner tillit eller vad det nu kan vara. Och det registreras på helt andra delar av hjärnan. Och det är en annan nervtråd som är tunn och primitiv och leder nervsignaler långsamt. Och då bearbetas det till exempel här i temporalloben, ett område som har att göra med våra sociala funktioner, hur vi tänker kring relationer kring andra människor och så. Och i djupare delar av hjärnan också, här, som är såna här limbiska hjärnan kallas det, känslostrukturer. Men hur vi då tolkar beröring, det måste ju ha att göra med också hur man har programmerats att uppleva beröring. Om man har haft en barndom där det var härligt och mysigt och mamma och pappa var nära, då blir det bra. Har man lite sämre erfarenheter så blir det dåligt. Det känns ju lite hopplöst om det skulle vara så att man inte kan... Ja, så är det ju om man förenklar. Och riktigt så är det ju inte. Utan om vi får en så här, lycklig barndom med en förälder som tar mycket i oss när vi är små. För det är ju den här tidiga beröringen, de första levnadsåren som är kritisk faktiskt för att vårt nervsystem ska utvecklas normalt. Får vi inte det? Hur då? Ja, får vi inte beröring när vi är riktigt små, då kommer vi få ett nervsystem som hamnar i obalans. Vissa delar av hjärnan utvecklas inte som de ska. Och då kommer vi till exempel att få svårt att bilda långvariga relationer med andra människor. Vi kommer att få större sannolikhet att utveckla smärttillstånd och vi kommer att bli mindre stresståliga. Och det är ju sådär sätt att leva alla som på. nu tänker så här, rannsakar sin egen barndom eller hur de behandlar sina barn. Så här, men barn kanske låg i kuvös när de var nyfödda eller att man inte alltid har kunnat vara nära på grund av sjukdom och så vidare. Alltså, vad menar du med beröring då? Ja, det här, om man har sån här perioder när man är liten så är det möjligt att det kan sätta små spår. Men om man växer upp i en kärleksfull familj den största delen av tiden så kompenserar man för det här. För hjärnan är ju så att säga, man brukar säga att hjärnan är mjuk eller att den är plastisk. Den är oerhört omformbar och i synnerhet när vi är små. Så får man beröring när man är liten, även när man har perioder man skulle vara utan det, så kan hjärnan så att säga reparera sig själv. Men vad är det som då gör att människor upplever då beröring så olika? Det kan ju handla om... Alltså, vissa människor gillar inte att bli berörda och sen handlar det om vilka som gör det också. Jag menar, om någon man inte känner som gör så här så är det hemskt jobbigt. Du kanske inte tycker det är lika jobbigt om jag gör så eftersom vi ändå känner varandra. Men vad är det som händer här inne? Jo, men det är väl det här att när vi blir berörda så beter sig perifera nervsystemet. De här nervtrådarna och signalerna upp till hjärnan, det ser ju likadant ut oavsett om det är någon snuskgubbe på tunnelbanan eller om det är ens bästa vän som berör en. Det ser likadant ut. Men sen så har vi ju höga kognitiva funktioner som sitter väldigt högt upp i vår kognition, i vår hierarkiska hjärna. Och där bär du ju med dig vad du har för erfarenheter och åsikter. Och sen kan det vara så att du tycker att en beröring av Jenny är okej idag.
Men imorgon när du är superstressad kanske den inte är lika okej. Så att även samma persons beröring kan bedömas väldigt olika beroende på vad jag har för status just nu. Så det där är ju väldigt Beröring föränderligt. ligger ju i fokus på ett mer politiskt plan när man pratar om MeToo-rörelsen. Hur ser du på det? För det finns ju i debatten någon slags rädsla för men nu kommer vi inte ens våga ta på varandra i ett avsexualiserat sätt så utan att det blir ett intrång eller en kränkning. Här gäller det ju att hålla tungan rätt i mun och tänka på vad det är som är problemet. Och nu lever vi ju lite grann med bilden av att alla, män över en viss ålder är kladdgubbar som inte kan hålla händerna rätt. Och så är det ju inte alls. De allra flesta av oss har ju en erfarenhet och en känsla för vilken beröring som är okej. Det är ju egentligen ganska sällan några problem. Och vi måste ju leva på ett sätt där vi inte nu har en debatt som fjärmar beröring. För du sa ju själv Jenny, att lever vi utan beröring så är det förenligt med en dålig hälsa helt enkelt. Det här är någonting som är naturligt. Beröring är inget konstigt. Det är liksom en icke-diskussion. Man vet ganska tydligt var gränserna går då. Helt enkelt. Både den som vet var gränsen kladdar går. och den som blir kladdad på kanske. Men du har en borste med dig där. Precis. Vad handlar det om? Jo, för när de här nervtrådarna, de här C-trådarna som signalerar just emotionella aspekter av beröring, de beter sig lite på ett speciellt sätt. Och det kan vi forska och undersöka. Nu ska jag prova lite på dig här, Jenny. Så för att slippa känna mina så här tv-nervösa kladdhänder så tar jag med mig en pensel. För vi vill ju inte forska på och studera effekten av Helena, utan vi vill studera effekten i huden. Så därför har vi alltid penslar med oss. Och då kan man göra de här nervtrådarna, de här primitiva nervtrådarna som ger emotionella beröringssensationer, de har vissa egenskaper. De gillar när beröring går med en viss hastighet och med en viss tryck på huden. Och det ska gärna vara hudtempererat eller rumstempererat också. Och då får försökspersonen skatta på en skala från 0 till 10 vad man tycker är trevligast. Så du ska blunda. Ska jag blunda också? Så ska du få några beröringar av mig. Får du skatta. Ja, det här är en 4 skulle jag vilja säga. Eller en 2. Det är killar mest. Ja. Kör vi en annan. Ja, på 5. Ja, nu börjar vi närma oss en 7, tycker jag. Du ser, och du får bara 3 av mig nu. Jag får bara 3, ja. Men det där är liksom... Och frågar man en stor grupp människor vilken beröring som är sköna så är det faktiskt den som går med ett lätt tryck och som går med ungefär 3 centimeter per sekund. Och då kan man också se när man faktiskt går in med nålar i de här nerverna och tittar på dem att det är då som de svarar som allra bäst. Men har det här någon slags liksom evolutionsbiologisk funktion då, just den hastigheten och det trycket? Eller liknar det mamma, pappa? Ja, det liknar mamma och pappa. För det här blir ju en cykel. Du blir berörd på det här sättet när du är ett litet barn. Och då, så fort du är ledsen och ska bli tröstad så då stryker vi ju med handen på ryggen över våra barn med den här hastigheten. Vi beter oss så här med den här beröringen som aktiverar just det här känslomässiga beröringssystemet. Och sen använder ju vi det när vi får partners som man ska krama och klappa på och när vi får barn. Så att det blir en cirkel som går i en loop. Liksom. Ja, och alla däggdjur har det här systemet. Alltså allihopa. Ja, katterna gillar det där också tror jag bäst. Ja, lite långsamt så här, lagom tempo. Det vad finns lite spännande. aha-upplevelse där faktiskt. Och så har ni konferens nu. Ja, det är ett publikt event där allmänheten får komma och lyssna. Det är det som är så kul. Ja. Och om man vill söka på det, vad heter det? Hjärndagen heter den bara. Hjärndagen. Ja, 2017. Tack så mycket Helena för att du kom hit. Tack